Vad är det, pappa? En dammsugare. Men Jonas, den var väl dyr? Ja, det var den. Men det var det värt. Frun tror väl aldrig att jag tänker lägga min hand på den där helvetesmaskinen. Varför inte då, då? Och den kanske far i luften med en smäll. Nej, det gör den inte. Det kan jag försäkra.